I tisdag sändes sista avsnittet av tv-programmet Tro, hopp och kärlek, där kyrkans folk dejtar i rutan. Lötenkyrkan i Uppsala bjöd in till visning på storbildsskärm i kyrksalen. Till den månghövdade åhörarskarans stora förtjusning. Daniel Nordqvist, nu är vi framme vid sista avsnittet av Tro, hopp och kärlek. Alltså, hur har det varit att följa dig själv? Har vi fått en rättvis bild av dig, vi som har tittat? Jag tycker att jag har fått en rättvis bild av mig. Och jag ringde hem för någon vecka sedan och då sa mina föräldrar också det. Ja, men Daniel, det är dig vi ser på tv. Så det känns lugnt. Och nu har du ju nästan blivit proffs på att dejta, kan man säga. Så vad tycker du liksom, vad gör en riktigt bra dejt? En riktigt bra dejt är helheten. Jag tänker så här, att man har trevligt tillsammans, man äter något gott, fikar något gott och har kul helt enkelt. Avslappnad, det ska inte kännas stelt. Visst, det kommer att kännas stelt till en början, men sakta men säkert så ska det kännas avslappnat också. Så att typ göra någon aktivitet, skrika från ett berg eller grilla korv? Ja, skrika från ett berg eller grilla lite korv, det kanske gör så att man slappnar av lite mer. Anna-Klara och David Kastor, ni är ett tvättäkta bevis på att det här programmet faktiskt fungerar. Ni gifte er i maj. Trodde ni det här när ni sökte till programmet eller kom med i programmet? Nej, inte alls. Jag ville förmedla min tro och prata om kärlek och livet på tv. Och sen att jag skulle få lära känna David, det var ett plus, men inget jag tyckte var så viktigt. Alltså, programmet spelas in, som du sa tidigare, på knappa 2 veckor. Hinner man verkligen lära känna en person på den tiden? Nej. Nej, men man kan få känslor.